Hej och välkommen till Aktiedagen i Stockholm med Aktiespararna den 14 mars. Jag heter Gunnar Wrede och ska hålla en liten frågestund efter den här bolagspresentationen som kommer nu. Och det är Devyser Diagnostics med CFO Sabina Berlin. Välkommen! Du ersätter vd Fredrik Alpsten idag, helt enkelt. Ja, jag lämnar ordet till dig. Ja, men tack så mycket. Jag är jätteglad att få vara här. Det ska bli väldigt roligt att presentera mitt bolag. Och jag ser fram emot ifall det blir några frågor på slutet som jag jättegärna svarar på då. Jag vill inleda med en liten historia som jag har fått just från Fredrik. För ungefär 20 år sedan, bara ett halvår in på det nya millenniet, så hölls en stor presskonferens i Vita huset. Vi hade dåvarande president Bill Clinton på plats, Tony Blair var inbjuden. Och man tillkännagav att man för första gången i världshistorien hade lyckats kartlägga den fullständiga mänskliga arvsmassan. Genombrottet har fått och kommer fortsätta få fantastiska följder för vår möjlighet att bota och förebygga sjukdomar. Nackdelen, det var att det projektet kostade 3 miljarder dollar och tog nästan 15 år att genomföra. Utvecklingen dess har varit explosionsartad. Ska du göra en sådan full sekvensering idag, en kartläggning, så kostar det ungefär 10 000 dollar och tar 3-4 veckor. Devyser, vi håller på med just DNA-diagnostik. Det är förmodligen det mest spännande området inom life science idag. Och möjligheten att förutspå sjukdomar och tidigt identifiera dem för att rädda, fånga upp patienter är jättespännande. Och framförallt är det väldigt viktigt för de här patienterna och deras möjlighet att överleva. Men det är också väldigt viktigt för vårdbetalare. Kostnaderna reduceras radikalt därför att man kan tidigt starta behandling och i många fall också förebygga sjukdomar. Ja, men jag då? Jag ersätter som sagt Fredrik idag. Jag är CFO på Devyser sedan sensommaren 2021. Och jag har arbetat inom medtech och life science i snart 10 år nu. Och arbetat både som CFO och vd på olika bolag och positioner. Och i grunden så är jag civilekonom från Handelshögskolan i Göteborg. Och Devyser då? Vilka är vi? Vi är fortfarande ganska okända. Vi är ett svenskt diagnostikföretag grundat 2004. Vi utvecklar, tillverkar och säljer diagnostiska kit och programvara för komplex DNA-sekvensering. Testerna används på ledande DNA-sekvenseringsplattformar och framförallt handlar det om NGS, så kallad Next Generation Sequencing Platform. Och det är den senaste och snabbaste växande plattformen. Vi har även starka produkter på andra plattformar som QCPR, QPCR i avskydda förkortningen, och Sangre Sequencing. Vi arbetar med 3 stycken fokusområden. Det är ärftliga sjukdomar, onkologi och posttransplantationsmonitorering. Jag kommer att gå igenom allihopa lite närmare längre fram i presentationen. Och vi säljer våra produkter till kliniska diagnostiska laboratorier, antingen via egna säljare eller via distributör. Vi är baserade i Stockholm. Vi har säljkontor i Italien, Tyskland, Storbritannien, Belgien, Spanien, USA. Och vi håller på att starta upp ytterligare säljkontor på ett par andra ställen i Europa som snart är igång. Vi är drygt 80 anställda idag. Vi växer snabbt. Och vi räknar väl med att kanske vara ett hundratal eller drygt däröver vid kommande årsskiftet. Vi utvecklar, producerar och kommersialiserar genetiska testpaket för att just styra riktade cancerterapier, diagnostisera ärftliga sjukdomar och följa upp patienter efter transplantation. All utveckling och produktion sker i vår anläggning i Hägersten. Om man tittar på anledningen till vår starka tillväxt, vår framgång och även väldigt god lönsamhet under de här åren, så är det för att vi sätter kunden i fokus. Vi har labbet som vår centrala punkt när vi utvecklar och när vi säljer. Vi tillhandahåller lösningar som är enkla att implementera, underhålla och använda. Och det ger väldigt kraftiga tids- och kostnadsbesparingar för just våra kunder. Tittar vi lite grann på våra siffror så har vi haft en hög tillväxt under de här åren. Sedan 2015 har tillväxten varit i genomsnitt 37%. Vi har då även liksom
räknat in i det här, som ni ser, en kraftig påverkan under 2020 från covid. Och vi omsatte 94 miljoner kronor under 2021. Sedan företaget grundades 2004 så har vi sålt ungefär 2,5 miljoner enskilda test. Och våra produkter säljs för nuvarande i över 45 länder. Då pratar vi Europa, Asien, Nordamerika, Afrika och Mellanöstern. Även om vi då har tyngden i Europa även i dagsläget. Vi har mycket bra bruttomarginaler. De senaste 12 månaderna landar vi på 77%. De förbättras när volymer växer och när andelen direktförsäljning ökar. Företaget bygger på en egen forskning. Vi har fram till idag utvecklat och lanserat 28 stycken CE-godkända produkter. Och vi har en väldigt framgångsrik utvecklingsprocess. Så att det tar mellan 6 och 18 månader från idé till lanserad produkt. Vilket i den här världen är väldigt kort. Vi har en erfaren styrelse och ledning. Vi består av personer med stor och lång erfarenhet av att utveckla och skapa medicintekniska produkter. Styrelsen leds av Mia Arnhult som också representerar vår huvudägare Rutger Arnhult. Och bolagets tre grundare, Ulf Klangby, Anders Hedrum och Dan Hausenberger, är fortfarande aktiva i bolaget, vilket vi är jätteglada för. I samband med noteringen på First North Premier i december så gjorde vi en kapitalanskaffning på 350 miljoner kronor. Vi gjorde det för att expandera våra marknads- och säljsatsningar. Intresset var väldigt stort. Framförallt institutioner var väldigt intresserade och vi blev kraftigt övertecknade. Vi såg tydligt hur möjligheterna för just den här expansionen inom DNA-diagnostik och kraftig tillväxt i bolaget var verkligen intresse hos de här. Största ägare är Rutger Arnhult. Han har varit med nästan sedan bolaget grundades. Och näst störst och tredje störst så har vi Robur och fjärde AP-fonden. Både fjärde AP-fonden och Berenberg Bank var cornerstone-investerare i IPO. Jag nämnde tidigare våra tre fokusområden. Vi arbetar med ärftliga sjukdomar, onkologi och posttransplantationsmonitorering. Det största området är ärftliga sjukdomar. Produkterna för diagnostisering av ärftliga sjukdomar det utgör ungefär 70% i dagsläget. Vi har haft en stor tyngd historiskt på fosterdiagnostik och det är fortsatt ett viktigt område för oss. Men nu tillkommer också produkter då, de senaste åren. Bland annat vi har talasemi och cystisk fibros och genetisk blodgruppering. Genetisk blodgruppering i vår portfölj. För några år sedan bestämde vi oss för att börja diagnostisera inom onkologi. Och försäljningen utgör i dagsläget ungefär en fjärdedel av våra produkter. Vi har produkter bland annat för att diagnostisera ärftlig bröstcancer och äggstockscancer. Dessa tester kan också hjälpa till vid terapival. Det finns starka läkemedel på marknaden idag. Och de är helt beroende av att veta vilken genetisk komposition som är de här tumörerna. Och då hjälper våra produkter till att hitta den exakta definitionen och pricka in vilken terapi som är korrekt. Och vi ser också framöver att vi kommer ha fler produkter inom det här segmentet. Hösten 2020 lanserade vi vår första produkt inom uppföljning av transplanterade patienter. Det är en liten del av vår totala portfölj, men den växer väldigt snabbt. Vi har i dagsläget en produkt för uppföljning av stamcellstransplanterade patienter. Där det är väldigt viktigt att löpande följa hur donatorns benmärg och personens ursprungliga benmärg utvecklas. Och att om det är så att den ursprungliga benmärgen börjar växa tillbaka och ta över så behöver man snabbt sätta in medicinering för att trycka tillbaka den. Det här är otroligt viktigt för de här patienterna. Men det är också volymmässigt en intressant produkt för oss. För det här är någonting man följer hela livet för patienter med rätt frekvenstestning. Vi håller också på just nu med en produkt inom uppföljning av njurtransplanterade patienter. Vi är aktivt placerade i värdekedjan. Vi kan dela upp vår marknad i tre delar. Vi är aktiva inom på presentationen här, den vänstra och den högra delen. Och det är de delar med högst marginal inom värdekedjan. Det första steget är beskrivningen av de reagenskits som vi säljer.
Det är fördefinierade genetiska tester, förbrukningsmarginaler eller förbrukningsprodukter med höga marginaler och hög inlåsningseffekt. Vi kan faktiskt räkna de kunder vi har tappat sen vi initierade det här på i princip ena handens fingrar. Steg två i det här flödet hos labbet är sekvenseringsinstrumenten. Det är ett tredjepartsinstrument. Stora tillverkare, till exempel Illumina och Thermo Fisher. Det här ingår i labbens standardutrustning och det här är ingenting som vi säljer. Sen är det högerdelen, dataanalys. Och det är någonting som vi har satsat på mycket de senaste åren. Data ökar i mängd ju mer komplex än själva testningsmöjligheterna blir. Och vi är har ett väldigt attraktivt erbjudande både i vad vi kan lösa och hur pedagogiska de här instrument eller den här programvaran är att använda. Så vi har haft en stor satsning på det. Någonting som ytterligare förstärktes när vi förvärvade mjukvarubolaget SmartSec för bara någon månad sedan. Våra produkter är inte låsta till ett specifikt instrument utan kan användas eller anpassas till i princip allting på marknaden. Ja, men vad är bakgrunden då? Varför har vi varit så pass framgångsrika? Det grundläggande för alla våra produkter är att de förenklar för kunden. Våra kunder är antingen mindre specialiserade labb eller stora globala labbkedjor. Vi pratar Unilab, Synlab. Och deras affärsidé är att sälja stora volymer och korrekta diagnostikresultat. Det här är varför Devices produkter gör skillnad. Och våra produkter kan förenkla labbets arbetsflöden genom att det minskar risken för fel i processen och förkortar hanteringstiden. Så det skiljer sig lite grann mellan olika produkter och vilken konkurrent vi jämför med. Men i stort så behövs det mindre DNA på våra produkter än med vad konkurrenterna behöver i sina test. Vi minskar handhavandetiden. Ibland från dagar ner till ett par minuter. Alltså hur mycket en labbtekniker behöver stå och jobba med varje prov. Och även tiden som ett prov tar att genomföra från ankomst till labb till det testresultatet är klart förkortas väsentligt. Och här handlar det om förkortning från ibland veckor till någon dag eller ett par dagar beroende på vilket test det handlar om. Uppladdningstiden för personal är också väsentlig att titta på. Det kan handla om 12-18 månader för de flesta standardtester på marknaden innan en ny person på labbet är liksom helt och hållet bekväm med deras arbetsmetodik. Våra test så handlar om ett par veckor. Och det här är en sån sak som i dessa bristtider för personal är väldigt, väldigt viktig i vår införsäljning. Det här är en av mina förutbilder. Det här är testflödet hos en av våra största konkurrenter för thalassemi. Och det är testflödet hos oss. Det här kan handla upp till ett år. Beroende på att inom thalassemi och den traditionella sättet att testa så måste man gå olika spår för att hitta exakt komposition på just den här versionen av thalassemi. Medan hos oss så kan man testa i princip på ett bräde och få en väldigt mycket kortad process. Man får väldigt mycket snabbare svar och det går att sätta in mycket snabbare rätt behandling till patienten. Vi är verksamma på en väldigt stor marknad. Förra året så tog vi hjälp av ADL och gjorde en marknadsundersökning där de visade på att marknaden, om vi definierar den som alla som kan och borde ta ett test, gör det till 5,6 miljarder euro 2026. Tittar vi på den nuvarande marknaden, det vill säga alla som tar tester idag, så hamnar vi på 2,6 miljarder euro. Tillväxten är skiftande. I snitt så ligger den på 13% på de marknader och produkter där vi är aktiva. Men i vissa segment så kan det handla om upp till 80% tillväxt. Devices har i många år fokuserat sin verksamhet på att ta fram produkter. Att göra briljanta produkter i framkant. Och fokuserat mindre på sälj och marknad. Det är någonting som de senaste åren har skiftats om. Och man har gjort större investeringar i sälj och marknad. Vi har idag en väldigt stabil och växande säljstyrka. Vi har under de senaste åren då arbetat fram en väldigt tydlig tillväxtstrategi. Som egentligen är fokuserad i tre olika sektioner. Vi har en förstärkning av säljorganisationen på nyckelmarknader. 2014 så valde vi i Italien att sluta med direktförsäljning och istället satsa på egna säljare på plats där.
Det gav en helt annat fokus. Det gav en kraftig tillväxt på i snitt 50%. Och trots det då har vi räknat in påverkan från covid. Den här metodiken kommer vi nu, arbetar vi nu på att applicera på fler länder. Och även liksom arbeta om lite innan hur vi jobbar mot distributörer och ge dem ett större fokus och verkligen stödja dem att expandera inom vår marknad. Vi arbetar med geografisk expansion. Framförallt är det USA där vi ser en väldigt spännande potential. Och där vi har ett litet säljteam på plats nu sedan i 2021. Vi har valt att fokusera på ett antal nyckelprodukter samt att fokusera på framtagandet av ett antal nya produkter. Och vi kommer också fortsätta att anpassa våra produkter till nya marknader. Sen finns det en potentiell uppsida som vi nu börjar se komma tillbaka igen efter nedstängningen under covid-perioden. Det är det screeningprogram som många länder har initierat nu när man börjar förstå poängen med att göra en bredare testning för att minska sjukvårdskostnader. Vi säljer våra länder, som jag sa, i cirka 45 länder. Vi har primärt idag fokuserat på den europeiska marknaden och där har vi också ungefär 90% av vår totala försäljning just nu. Vi har egna säljare på plats i de områdena som på kartan här är markerade i blått. Och sen håller vi på att expandera till ett antal nya regioner som syns som ljusblåa på kartan. Och sen har vi då också gula områden och det är länder där vi idag har distributörsförsäljning. Och vi satsar då starkt på samtliga de här marknaderna bland annat tack vare de investeringar vi tog in i samband med noteringen. Det sista kvartalet 2021 var ett rekordkvartal för oss igen, vilket var jätteroligt att säga när man står här som CFO och ska presentera för er. Vi nådde 24,5 miljoner kronor i omsättning och det var en tillväxt på 40%. För helåret 2021 var tillväxten 47%. Och då ska man i och för sig ha med sig att 2020 var lite svagare, men fortfarande siffror jag är väldigt stolt över. Det är framförallt direktförsäljning i Tyskland, Italien och Skandinavien som har drivit de här siffrorna. Och vi kan även se att våra bruttomarginaler stärktes. Vi hamnade på 75% sista kvartalet och 77% på helåret. Och vi har en skalbar produktionsprocess och det gör att våra bruttomarginaler stärks med ökad volymer och med en ökad proportion andel av direktförsäljning då. Vi har tagit ett aktivt beslut att under den närmaste tiden investera i marknadsföring och försäljning. Det är för att kunna utnyttja det momentum som finns på marknaden i den här växande segmentet och i stora intresset för just framförallt NGS med diagnostik i allmänhet. Det har resulterat i ett underskott både förra året och det här året. Men det är enligt plan och vi har räknat på det själva. Vi skulle kunna driva den här verksamheten med ett positivt resultat om vi valde att dra ner på satsningarna. Och så ska vi ha med oss då att i år, så, ja, 2021, så innehåller rörelseresultatet kostnader för notering och kapitalanskaffning. Vi presenterade förra året på hösten 3 stycken finansiella mål. Och där har vi pratat om och tydliggjort att vi ser framför oss en årlig tillväxt på över 30%. Vi ser på medellång sikt en bruttomarginal över 80%. Och ett val att göra prioriteringar i tillväxt i närtid och på medellång sikt nå en rörelsemarginal på över 20%. Jag har 53 sekunder kvar och jag vill säga att jag är jätteglad över att få presentera det här för er. Det här är ett bolag jag är väldigt stolt över att stå på scen och kunna prata om. Det är ett bolag som hjälper patienter, som ger ökad lönsamhet i sjukvårdssystemen. Och det finns en möjlighet att både behandla och förutspå sjukdomar som är väldigt roligt att vara med och medverka till. Så jag tackar så mycket för mig. Tack så mycket. Då ska vi ställa några frågor. Det här bolaget grundades ju redan 2004, väldigt länge sedan. Och så kom ni till börsen i december, det är bara 4 månader senare. Och vad var varför gick ni till börsen helt enkelt?
Det var liksom dags där. Vi har haft starka ägare som har stött oss under den här resan. Vi har arbetat mycket med att bygga upp en portfölj med stabila produkter. Vi har landat i en expansion där vi kände att vi visste att planerna började flyga på rätt marknader. Och det var ett bra tillfälle att ta in kapital för att göra ett ordentligt avstamp. För nu är vi redo för en global expansion. Mm. Ordentligt avstamp blev det. Ni fick in 350 miljoner. Och det är ju lite pengar. Så de här, har jag förstått av din presentation, de här pengarna använder ni nu till expansion försäljningsmässigt. Ja. Alltså er produkt är klar. Eller? Våra produkter blir aldrig riktigt klara. Just det här med DNA-testning. Så olika populationer i olika delar av världen ser lite olika ut. Så att även när vi går in i en helt ny marknad så måste vi skruva lite på det för att anpassa till de genetiska markörer i den marknaden. Sen har vi en jätterolig pipeline. Det finns massa spännande nyheter, både som vi känner till och som vi inte känner till än, som vi vill ge oss på. Så att vi kommer fortsätta satsa starkt på R&D och nya projekt. Mm. Vad gäller er produkt så tänkte jag på, när du sa att det är ett kit med reagenser eller, ja, som ni säljer. Och sen stoppar man in det i en maskin som är en tredjeparts sak. Stämmer. Då säger du att det här testkittet ni säljer har en inlåsningseffekt. Ja. Och hur fungerar det? Kan man inte använda en konkurrens? Kan man. Ja. De här är helt fristående från varandra. Men det krävs ganska mycket för labben att validera in de här produkterna. Så att när de väl har det inne i sina processer, då ska det ganska mycket till för att byta. Och det gör att vi har ganska långa införsäljningsprocesser. För vi måste övertyga kunderna om att byta från någonting också. Mm. Men vi märker att när de ser värdet som vi tillför både i kostnadsbesparing och processeffektivitet så är det ganska lätt att fånga dem. Men det tar tid. All right. Och vad gäller marknad så hade du de här cirklarna där jag antar att den här siffran 2,6 miljarder euro är det de som faktiskt testas. Ja. Ja, den större siffran är lite mer teoretisk. Ja, precis. För tyvärr är det så att det finns inte en sån bred testning som det borde vara idag. Mm. Mm. Men av de här 2,6 miljarder euron som då finns där ute som marknad så har ni lite snällt avrundat 0,1 miljarder euro. Jag ser det som en bra uppsida. Ja, precis. Vad ska få er att ta resten av marknaden? Är det bara för att ni är bra? Eller det finns mycket annat. Det gäller att lyckas övertyga kunderna också. Nej, men det handlar om. Det räcker inte bara att ha en bra produkt. Nej, man måste ha processerna på plats. Man måste ha en stark säljstyrka. De ska vara rätt utbildade. Vi måste ha våra distributörer med oss. Våra distributörer måste hela tiden ha oss top of mind. Men det var en av frågorna jag ställde när jag började. Men vad är det som alla pratar om? Varför är vi vad är det som är så bra med det här? Och det roliga var att jag fick ungefär det svaret. Vi är jäkligt duktiga på vad vi gör. Vi gör produkter som ingen annan kan mäta sig med. Och det hör jag ju fortfarande. Jag hör det från kollegor, jag hör det från kunder. Jag hör det från de investerare som börjar förstå vad vi håller på med. Att vi är outstanding på det vi levererar. Och vi sitter i Hägersten. Ja. Och det är jättekult. Ja, det låter jättetrevligt. Ni hade en försäljningsväxt då på 40% förra året. Bruttomarginalen är fantastisk, nästan 80%. Mm. Och så gör ni ändå förlust. Och så säger du att okej, ni fokuserar på tillväxt nu. Så ni bränner pengar, ni investerar pengar kan jag säga. Låter mycket bättre. Den här tillväxten. Och så säger du att ert finansiella mål är att ni ska ändå ha en positiv rörelsemarginal på 3-5 år. Mm. När sa ni det? Höstas. Okej, okay. Så det är 3-5 år ungefär, 2,5-4,5 år kvar att bevisa detta. Det är väl vad vi ser. Mycket av investeringen, det är lätt att se det som att det bara läcker pengar. Men när vi startar upp nya marknader så måste vi bygga en säljorganisation och bygga upp den kompetensen. Och sen tar det lite tid innan säljarna börjar generera sin egen lön. Mm. Och sen just det att vi håller också på att bygga upp marknadsorganisationen och så att säga säljadministrationen. Vi försöker hålla det väldigt stabilt på en liksom hanterbar nivå för det får inte explodera och bara för att det finns tillgängligt kapital. Men det är väl liksom så som vi tänker. All right. Vad är det som driver er tillväxt? Är det att ni har en produkt som ni lyckas sälja in eller är det någonting i själva marknaden, några omvärldsfaktorer som gör att den här marknaden växer och att ni kan växa med den? Eller växer ni in i en
Jag skulle säga att det är både... statisk bubbla. Nej, det gör vi inte. Det finns en konstant tillväxt. Och det är nog mycket en ökad förståelse för vad som faktiskt går att göra med den här typen av teknik. Det är en ökad användning av NGS, alltså det nya sättet att sekvensera DNA. Från att på den traditionella tekniken var tvungen att testa, finns den här mutationen, finns den här mutationen, finns den här mutationen, så kan vi istället titta på vad finns i det här provet. Och det är alltså ett mycket smidigare sätt att arbeta, och det börjar mer och mer appliceras på ett flertal olika indikationer och sjukdomar. Okej. Ni har tre områden, och det är ärftliga sjukdomar, det är cancer och det är det här som heter posttransplantationsmonitorering. Visst är det ett härligt ord? Ja. Och de ärftliga sjukdomarna var störst. Det är ett största område. Är det det som också växer, eller kommer de andra växa i kapp? Ja, vi ser väl att de andra kommer växa i kapp. Som uppföljningen av transplanterade patienter är det som växer snabbast. Både för från oss och generellt på marknaden. Men det är från en väldigt låg nivå. Mm. Vi har ju vår historik inom ärftliga sjukdomar. Det var det som bolaget ursprungligen grundades på. Så vi ser en tillväxt där. Men mest fart är det de två andra områdena tillväxtmässigt. Mm. Det talas ju om att försäkringsbolag ska börja titta på det här med ärftliga sjukdomar för att man ska få ta en försäkring. Spelar ni en roll i en sån utveckling, tror du? Nej, jag tror inte. För tekniken finns redan på marknaden. Mm. Diskussionen har ju funnits i säkert 15 år. Och vi ser ju... Jag menar, det här är ju jätteviktiga diskussioner också ur ett etiskt perspektiv. Det är en etisk diskussion, ja. Precis. Och vi har ju liksom våra ställningstaganden där vi ser hur viktigt det här är för att rädda patienter. Sen vore det tråkigt om den tekniken appliceras genom ett utestängande. Men vi ser ändå vikten av att den finns där ute för till exempel de människor som behöver veta om det behövs några åtgärder för att till exempel slippa ärftlig bröstcancer eller annat. Men ni tillverkar en teknik, ett instrument, ett kit, och sen vad kunden använder det till får den kunden bestämma, helt enkelt. Så är det, men det är en diskussion vi aldrig kan släppa. Ja. En tittarfråga är, äger du själv aktier eller optioner i bolaget? Ja, det gör jag. Ja, och följdfrågan är uppenbar. Hur mycket? Alldeles för lite. Jag är småbarnsförälder och håller på att renovera mitt hus. Jag hade stoppat in väsentligt mer om jag hade kunnat. Men idag ligger det väl lite under 100 000 i bolaget. Vad skulle du summera det här som ett investeringscase? Varför ska man köpa aktier i Devyser? Ja, men det blir lite grann en sammanfattning av mycket av det som jag har försökt prata om idag. Att det är en kraftigt växande marknad. Det är en teknik som blir viktigare och viktigare och som fler och fler börjar skapa en förståelse för. Och vi är exceptionella i vår process excellence i det här. Vi fångar kunder, vi behåller kunder, och med en växande förståelse även bland investerare så tycker jag att oavsett om man förstår tekniken eller inte så är det ett starkt case att vara med tidigt på den här resan. Och jag ser framför mig att det här kommer bli ett förbaskat bra bolag och en global spelare. Med de orden får jag tacka dig, Sabina. Tack för en härlig presentation. Ja, men tack så mycket. Mm. Och till er tittare så säger jag att